I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Skriv talen i storleksordning, börja med det minsta. Och innan vi gör det så vill jag bara berätta om vårt positionssystem. Då skriver jag 1,234 till exempel. Då har vi ental här, sen har vi ett decimaltecken och efter decimaltecknet kommer tiondel, hundradel och tusendel. Och nu så ska vi titta på talen 0,9, vi har 0,87. Vi har 0,902, sen har vi 0,099 och slutligen 0,805. Och innan vi börjar jämföra och börjar skriva det minsta, då vill vi skapa lika många decimaler, säger man. Och vad menar jag med det? Jo, antal tal efter decimaltecknet. Här har jag ju en siffra efter decimaltecknet. Här har jag 2 och här har jag 3 och där har jag 3 och här har jag 3. Då vill jag ha 3 stycken tal efter decimaltecknet överallt, även på denna och den här. Och det kan jag göra genom att lägga till nollor efter. Jag får lägga till hur många nollor jag vill. Men då har jag ju 3 decimaler, säger man. Så då lägger jag till 2 nollor i första och en noll efter 87. Eftersom då har jag 3 decimaler överallt här nu. Och då kan jag lätt jämföra mina tal. Och då har vi det första, det minsta alltså. Då har vi 0,099 eftersom jag inte har något tiondel här. Det har jag ju överallt på de andra. Och sedan har vi 0,805 som är näst minst. Eftersom där har jag ju ingen hundradel. Och det har jag på de andra. Här har jag ju högre tiondel. Och där har jag hundradel och här har jag högre tiondel. Sen kan man stryka de här lättare så vet vi att vi har använt de här. Man får bara använda dem en gång ju. Och sen tredje måste vara 0,87 eller 0,870. Och slutligen eller näst störst är 0,900 eller 0,9 om man hellre vill skriva det. Och slutligen 0,902 är det största. Nu har jag gått ifrån minst till största decimaltalet.